premiären avklarad. Förlust med 1-0 mot Falkenberg. Hur går tankarna så här efter matchen? Ja, det var till den starten vi ville ha direkt. Första, vi tittar vad som hände. Kommer inte alls upp i vanlig standard. Lite så som det har sett ut på träningsmatcherna. De spelar samtidigt ganska bra, men jag tror vi gör dem bra också. Vi är inte alls på tårna och släpper till chanser som vi inte brukar göra. Och vi skapar inte särskilt mycket heller. Sen i andra så får vi tryck på dem, tycker jag. Och har flera chanser så sett, men vi får inte in den. Vi rycker ändå upp oss, tycker jag, lite i andra. Så vi får väl ta med oss bitar utav matchen och glömma resten. Det var ju lite ängsligt, stirrigt i början där. Vad tror du beror på? Var ni nervösa? Jag vet inte, det kändes jäkligt taggat innan. Så killarna verkligen var väldigt taggade och sugna på att spela. Så jag vet inte alls vad som hände faktiskt. Jag tyckte det var löjt stundtals och vi spelade som ett lag. Det kändes inte som vi var inte kompakta som vi brukar vara. Och då blir man uppätna i den här serien. Det var som du själv var inne på, inte riktigt som det sett ut under försäsongen spelmässigt. Vad tror du det beror på? Jag vet inte. Serie är alltid serie och träningsmatch. Träningsmatch. Man kan förlora alla träningsmatcher och vinna en serie och tvärtom. Så Superettan är helt annorlunda mot träningsmatcher. Även vi har mött allsvenska lag och bra matcher. Så det är gott att jämföra ändå. Det smäller på ett annat sätt här. Och vi måste göra det vi är bäst på och sätta oss ner och verkligen... Vi vet hur vi ska spela och genomföra spelplanen som Bosse Örjan har framställt för oss för varje match. Det är då vi är som bäst. För egen del, då hade du lite känningar, skadekänningar i och med att du inte var med från start? Ja, foten har ju spökat rejält. Jag har ändå kommit tillbaka väldigt snabbt jämfört med vad vi trodde. Men jag tejpade ju foten, den var nästan gipsad så sätt, så den var ju stabil så den kändes inga problem. Men det drog till baksidan lite, man kompenserar ju när man springer spänner så lite ont någonstans. Så åkte man på att en liten överansträngning bara i baksidan, lite krampkänning. Så jag kunde inte gå för fullt någonting, kändes som. Kom en gång när jag kom in och så kunde bara göra 80%iga löpningar. Och så jag försökte ställa mig rätt och skarva lite och kändes hyfsat bra ändå faktiskt. I alla fall i kroppen i övrigt kände mig pigg och stark så. Fast komma igång nu i veckan och bara gjort en träning sen, en riktig träning sen matchen jag skadade mig. Så. Orkar du 90 minuter som det är nu? Jag vet inte, jag brukar springa ganska mycket, det är väl det jag är bäst på. Så jag hoppas att jag ska göra det. Jag ska köra en riktigt bra träningsvecka nu och försöka ge hjärnet varje träning och försöka få upp flåset som jag hade innan skadorna som jag åkte på. Så då kommer jag vara redo. Finns det någonting positivt ni kan ta med från den här matchen? Vi får ju tryck på dem i andra halvlek. Det får vi ju. Då tycker vi spelar ganska små. Men vi krånglar till det för mycket. Det vi är bra på det är när vi kommer med, fyller på med mycket folk inne i boxen och vi kommer med snabba inlägg. När vi har inläggslägen och flera spelare i boxen så krånglar vi till det och börjar spela en extra pass eller dribbla och förlora bollen istället för att köra in bollen. Det är där vi brukar göra många mål. Och det får vi snacka om, men vi vet att vi ska spela på det viset. Vi ska köra in så fort vi kan när vi är spelare inne i boxen. Men vi gör inte det. Jag vet inte varför faktiskt, vi har gjort det hela året känns det, men inte nu. Vi får ta en rejäl fundera över det och ändå inte, det här får inte sätta sig för mycket i huvudet heller. Det är första matchen. Det är lite nervös, många, det var ett helt nytt lag för oss som vi spelade med. Jag vet inte om vi har spelat så någon träningsmatch tidigare. Det tar några matcher kanske, men förhoppningsvis så ska vi ta nästa match, den är oerhört viktig. Mm. Och det är ju Värnamo då. Till sist, hur ser du på den matchen? Hur kommer ni ladda inför den? Få ladda stenhårt. Det är bara att bryta ihop och komma igen här nu. Och få en bra träningsvecka, bra tempo. Köra järnet och så ska vi åka dit och fan visa att vi är ett riktigt bra lag och att vi har där uppe att göra.